Jag heter Nathalie och jag är 22 år. Jag bor I Majorna med min kille och jag jobbar här på Volvo Buses. Musik har ju varit med mig hela mitt liv och det tror jag det har varit för väldigt många människor. Det är svårt att inte ha musik I sitt liv, I alla fall för mig. Den kom in I mitt liv redan när jag var väldigt liten. Jag har alltid haft musik kring mig. Min pappa var musiker och spelade väldigt mycket för mig när jag var liten. När jag började på gymnasiet träffade andra musiker som är otroligt duktiga. Då trodde man att man var jättebra och så kom man hit och så finns det 100 000 andra personer som också är jättebra. Och det fick mig lite att ge upp. Och där har jag varit. Jag tror att jag har haft lite svårt för att drömma. Eller så här. Det är klart att en jättestor dröm är att få hålla på med musik och kunna leva på musik. Samtidigt är det väldigt svårt I musikbranschen. Det finns så många duktiga. När man inte vågar ta för sig så blir man ju inte sedd. Då är det väldigt svårt att få bekräftelse. Och då tror jag det är väldigt lätt att ge upp. Att man är så här, det är ingen som tycker jag är bra. Om man lyssnar på texten genom hela låten så handlar det mycket om att man försöker visa sig. Jag finns här och kan inte någon snälla höra mig liksom. Light the lights, I prove you all I'm right. Oh, light the lights. Man ska inte stanna sig själv där, även om man kanske tror att men jag kommer bara spela på gatan, jag kommer bara köra lite så här smågig. Och det är skitkul, men också att man ska pusha sig själv liksom. Ja, men allt som har hänt nu de senaste veckorna så känner jag ju mig... Jag vill inte ge upp nu. Alltså, det här har verkligen gett mig en boost till att våga ta för mig. Och den möjligheten jag har fått här med Light the Lights, alltså, det har jag liksom bara kunnat drömma om. Det är helt sjukt att den släpps nu som en låt. Och att det är jag och min kille som har skrivit den här låten. Det är klart att jag ska skriva musik, det är det jag ska göra. Jag ska bara hem, sätta mig med en penna och papper, bara skriva hjärnet och bara släppa hjärnet. Och så hoppas jag att folk gillar det.